Då är väl oddsen 100. Nästa. Han är ju lugn som han har vilat sig på. Man går ut på, precis. Ja, men mitt av målet. Två i mitt av målet. Jag ser vad hon går in. Där vet man inga straffläggningar. Svetsar bara ihop stolpar sen då. Jag tror fan jag är du mutar. Målvakt Karlsson som återigen segrar där. Ja, det är dåligt jubel för publiken. Ja, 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 men jävla värdelös. Det är så patriotiska, ingen Hemming. Nu, han var ju rent välplacerad den där. Jävla åk. Jävla åk. Jag är imponerad. Jävla. Ja, ett målsättning mitt av målet. Ja. Åh, oh, bra. Här, ja. Här går ju inte från målet. Åh, Henke, hörde du det? Du. Nej, det är din taktik nu, Henke. Jag går inte. Ingen miss a face. Det finns bara ett läge. Jo. Ja. Det som går i virke här räknas inte på. Nu känns det baksidan. Åh, oh, bra. Utmanare. De har jävla svettat den där. Du kan avgöra nu. Snyggt. Nej, André har ju två. Samma tack, då får man ju vin nästa match. Jaha, du är i sånt läge. Jag går för fullt då. Det var en bra. Snyggt. Jag säger, de får bit nästa gång. Okej. Han är fan tydlig. Håkan. Tror du prickskytte på hjulet där? Bra räddning. Han var ju ändå syftad. Det var en tv-räddning i slow motion. Ja, hur? Ribba. Ingen mer som fegis. Det var bra om du bombade. Det kan du definiera. Hallå, André! Det var inte tillräckligt bra. Nu bytte taktik. Nu jävlar kommer när du bytte taktik. Det såg jag. Får du då upp om Lindfors? Det var sista, va? Ja. Som flickan sa. Ja, som flickan sa. Ja, stretch, ja. Den där filmen är bara för att den var sämst. Det var den nära sträckningen, Henke. Ja. Oh. Oh. Jajamän, men då vet du vad jag blir. Ha ha ha.